lagar som inte skadar någon fysiskt i sin okay. Henrik, vad finns det för erfarenhet i andra länder när man har såna här förbudslagar då? Ja, först måste jag rätta igen. Du har nog tänkt mig riktigt i debatten. Vi är väl de som har kritiserat den nya lagstiftningen allvarligast av alla. Vi tycker inte det här är något man löser med nya lagar. Det är helt andra medel som måste till. Men det är en helt annan sak. Men jag kan informera dig om det sen. Men förlåt, vad var det? Jo, frågan var så här. Hur har det här såna här stopplagar eller förbudslagar funkat i andra länder? Det man kan se är de länder som har en skarpa lagstiftning, några av våra nordiska grannländer, där har man mindre problem per capita. Tror ni på detta igen? Nej, alltså, det här är bullshit. Alltså. Vi måste ut på de här tjänsterna. Henrik Pontén kan jaga tusentals svenskar, hänga upp dem i media och tala om, gör inte det här, då blir ni uthängda. Vi har senaste tiden jagat massvis. Vi har gjort intrång på Bahnhof, stöpplat in och hämtat servrar med tusentals filmer naturligtvis, vilket är illegalt. Men de här servrarna uppstår på en natt säkert igen, utan att Henrik Pontén är medveten om det. För Henrik Pontén kan inte. Så lagstiftningen hjälper inte? Nej, ingenting hjälper. Ingenting hjälper förutom nya tjänster. Och vad gör du när skivindustrin går omkull? När det blir sämre kvalitet på musiken, som Aisha säger här? Det blir inte sämre kvalitet. Det finns ju en mängd sätt idag att göra kvaliteten bättre. Konsumtionen av musik ökar ju. Såklart den ska säljas på nätet. Men måste inte komma in med pengar till artister? Skickas ut gratis i stora mängder. Yes, du vet ju. Sen kan man komma till en viss gräns. Jag kan till exempel ladda ner en artist som jag vet tjänar miljon belopp eller har sålt jättemycket skivor. Men vill jag ha folkmusik så går jag inte att ladda ner, utan då går jag och köper det för att stödja det. Det finns också en viss moral som man kan ha inom sig själv. Och då tycker jag att man kan... det måste finnas någon gräns liksom. För all musik måste ju få leva vidare liksom, på något sätt. Så att den som tjänar jättemycket pengar, de laddar man ner. De som inte säljer lika mycket, de går bara och köper istället. Får man fråga bara Henrik och Anders här? Jag fick ett mejl från en kille som heter Robin Ekman här tidigare. Han säger så här, fråga herrarna varför de tror att ungdomar laddar ner musik på nätet. Mm. De vill väl ha någonting de inte vill betala för det. Det är så. Ja, men det är väl rätt uppenbart. Har de velat betala för det? Och så fortsätter Robin här. Då säger han så här. Är det rätt att sälja skivor för 180 kronor till barn i 9-10-årsåldern när de mesta pengarna går till skivbolagen? Jag jobbar inte för musikbranschen. Jag kan inte precis svara för hur det fördelar sig. Men jag menar, vi lever ändå... Det är rimligt. Och Robins fråga lyder precis så som jag sa. Man får inte glömma att vi lever i marknadsekonomi. Någon gör någonting som många andra vill ha. De sätter ett pris på det. Tycker folk det är värt det, så köper de. Annars låter man bli. Det är precis som om jag skulle sälja det. Alltså, alla pengar som en film kostar, DVD och så vidare, går ju till kostnader. Skulle man göra som Jens gör, nu är jag fullständigt okunnig på detta. Skulle man göra som Jens sa, så skulle inte en svensk film bli gjord någonsin mer. Så enkelt är det. Och det är egentligen slutad diskussionen. Så enkelt är det faktiskt. Vad säger du nu då, Jens? Nej, det är ju vansinnigt. Jag menar, hur kan han påstå det? Jag har aldrig sett det här. Jag tror inte någon av de här herrarna vet vad digitala tjänster är. I USA har man en mängd sätt att agera på. Rhapsody till exempel, som en musiktjänst, kan erbjuda kunderna att få ett innehåll till ett visst fast månadsavgift per varje månad och sedan strömma den ljudet till din dator eller vad det är. Va? Så att du har hela skivbiblioteket hemma. Ja, men jag har sett noll sånt här hemma i Sverige. Ja, men hur skulle du få in alla pengar på det, menar du? Ja, men du får väl tänka om. Det är nya tider, det är nya sätt. Vi är 8 miljoner människor i det här landet, det är ju ingenting. Alltså, det är en helt annan värld än vad du tror att det är att få filmer producerade. Så du ska skicka på Henrik dem istället då, eller? Det är också en sån liten miska att alla tror att, oj, Henrik, liksom så här, va. Hela filmbranschen. Jag kan svära på hela filmbranschen tycker så som jag säger just nu. Men att du behöver tänka om, det tyder väl ändå på att... Alltså... Ja, men han vill in i filmbranschen. Han berättade förut att han vill ju det. Alltså, det kanske är filmbranschen som behöver tänka om. Ja, men det kommer inte lyckas. Om ni producerar filmer som är så dyra att folk inte har råd att se dem, då kanske det är filmbranschen som behöver tänka om. Förlåt, har du inte råd att se dem? Hur mycket? Det kostar 25 spänn att gå och hyra... Hur får de in pengar på det då? För det var ju hans kritik. Hur skulle de få in pengar på när tjänster är så pass billiga då, som Rhapsody? Hur ska filmbranschen kunna försörja men sig Anders på det? Sa jag till mig man får in pengarna på bio, nästan allting, Anders, som upphovsman. Du sa ju till mig häromdagen att du tjänar knappt några pengar på just DVD-försäljningen. Du tjänar bara på bio. Just det, och den stora grejen är då att... Ja. Det stora avbräcket är när filmen ligger ute på nätet under biolanseringen. Alltså du har ingenting emot när filmerna ligger efter biolanseringen? Jo, det är också, men det är inte lika illa.
Det är inte lika illa. Så det är mindre brottsligt då, eller? Nej, men det är inte lika skadligt för mig ekonomiskt. Fast nu snackar ni faktiskt ekonomiska intressen för folk som har väldigt mycket pengar redan. Du, och det är det som är pengar. Intressant med den här frågan, att egentligen så är det en helt omvänd Robin Hood-politik det handlar om. Kopierar du spel, program, musik, var det är, så är du per definition antagligen inte rik nog att handla den. Liksom. Mm. Och det vi inte kommer ifrån är att de som stäms, nu har du varit inne på Bahnhof och liknande, men det är framförallt unga, det är ofta barn. Jag var minderårig när jag åkte fast. Jag fick 123 000 spänn i skadestånd. Och det är också en fråga om vad vi ska ha för rättsväsende. Men om du... Hur ska man gradera de här brotten? Ska vi höra med? Ska vi, Carlos? Det var ju Henrik, det var bland annat du som satte dit Carlos här. Ja. Och du har stämt flera på miljonbelopp. Och det är många som är på existensminimum. Ja, det är väl något. Ja, kommer det bli fler stämningar? Ja. Det kommer det bli. Ja. Och jag tror liksom den vanliga svensken... Vi stämmer dem på det skadestånd, eller på den skada vi tycker de har orsakat oss. Sen är det domstolen som bestämmer om det är rimligt eller inte. I vissa fall så finner man det, och då döms ut ett skadestånd. Precis som vilket annat brott som helst. Det här fortsätter ni. Ja, men jag skulle vilja ställa en fråga till Carlos. Det är strax slut här, får jag minifråga? Ja, okej. Okay. Jaha, förlåt. Carlos, du ska ju ut en tidning, förstår jag. Ja, jag gör det. Du gör det, en papperstidning. Tänker ni dela ut den gratis? Ja, det gör vi faktiskt. Ja, men du sa innan att du tänkte betalt för oss. Det också, men vi tjänar mycket pengar på kring produkter och annonser. Okej. Okay. Mm. T-shirt kan ju vara ett sätt kanske. Ja, grattis. Action. Tack så mycket för att ni tittade på oss. Tack så mycket som var här och ni som har smsat. Vår sms-dator har nog brakat ihop. Jag är ledsen, men han återuppstår som Fågel Fenix om en vecka igen. Godnatt. Hej.